Ja, vi spelar med Bobby, kom igen. Bobby! Bobby, you want do a game with me and Sampe? Yes, now. Kom igen. Oh my god, Bobby from Norway. Woohoo! Hello, What's up, Bobby? What's up? What's up? Is it Bobby from Norway? It's Bobby all the way from Norway, man. All the way from Norway. What the fuck is going on? You know, my CSGO account got locked. Not banned, but locked. What locked? It's locked. My profile will go private. I cannot trade or anything. Trade ban and all this bullshit. Are you trade banned? Everything. I'm banned on everything now. What? Why? Bobby, what the fuck are you doing? Why you hack, man? I buy this account, yes. And this guy now, he just locked my account and I don't have the code he used. Fucking bullshit. Now it's locked. I can't trade or anything forever. Bobby, jävla norsk alltså. I bought this account for $10. But the game cost $10. No, but it has 21 games. Whoa. I was gonna bet all that shit on TG. Now I can't do that shit. Vad fan händer? Vad fan händer? Nocco, the, you know, the Nocco BCAA. Oh yeah, Nocco BCAA, yeah, I know. You know, they have a new one. Caribbean. Oh yeah, the one you post on Snapchat? Yeah. Listen here. Hey. Hello YouTube, tja! Bobby Gaming here with Sampe V2 and Anton. Welcome to Sampe's YouTube. Jävla lie! Säg det! Jävla lie! Oj! Fuck you! What's up? Alright, hello team. Hello. Ja, du är fan Sven med, för fan. Hello? Ja, för fan. Fan vad godis. Nej. Vi funderar på Sampe V2, bra YouTube. Vänta, nu snackar du norsken där. Vad sa du? Aj! Fyra svennar och en norsk. Norsken är Bobby då. Vi är död. Så ni är premier alltså? Ja. Jag är med. Fan vad soft. Jag kan prata svenska jättebra. One inside. Ja, jag vill bara säga att jag inte har spelat någonting idag. Som vanligt alltså. Fan! Vad heter han? Oscar P12. Vilket jävla namn. Ja, det är så jävla vackert jävlar! Fan vad snyggt! Jag vet att jag känner banan hela fucking tiden, men helt ärligt nu. CSGO, Valve, gör nya roliga banor. Jag vet att nu det är en ny bana, vet du fan vad heter den? Cobblestone, nej. Nej, ja. Och det, alltså på riktigt, ska vara helt ärligt, den såg fan balla alltså. Den var så jävla tråkig. Alltså jag höll ju på att somna när jag var på warm-upen liksom. Så tillbaka en 9-5. Och gör en till Mirage. Jag gör lite nya roliga banor, för helt seriöst. Jag kommer fan tröttna på CS om det är det här skiten hela tiden. Jag behöver frallor alltså. Men är det ett fucking joke alltså? Jag kan precis som den. Sådär ja, första frallan, let's go. Nej, det var min andra faktiskt. Hjärtligt välkommen till en ny video, gott folk. Glöm inte att ge videon en fet tumme upp. Och subscribe om ni är nya. Snart har vi 75 000 brorsan i subscribers. Babi, säg 75 000 brorsan. 75 000 hype. Woo! Nej. You gotta say like Yuki Boys brother. 75 000 brorsan. 75 000 brorsan. Hey! 75 000. Så lämna jättegärna en subscribe. Bara för vi spelar med Bobby all the way from Norway. All the way from Norway. Akta. Det bomb är där. Nej, what the fuck? Short. Bär short. Vackert. Otroligt vackert. Okej, jag har AP. Let's go. Den har jag unboxat på Hellkiss idag. AVP Lightning Strike. Factor new. With a bit of face sticker. Vill du byta? Ja, jag måste spela den här. Måste ställa den. Okej då. Pika då. Kom igen. Oh shit, vi suger boll. Bobby! B. Fuck. Alltså tappar jag ner! Förlåt, jag ber om ursäkt. Alltså jag måste steppa upp gamet här. Jag går fucking 204. Än ska jag 75 mick. 75 000? 75 000. Wow! Jag blir nedtappad. För vad? Om en jävla virusprogram. Är det ett fucking joke eller? Är topp mitten under window. Ligger M4 eller fan? Jag sköt in. Jag ska skita ut det till och bara hej. Oh my god, kitchen. Alltså jag så fan, alltså förlåt. Känn ekologisk, droppar lite pickor. Bobby, what the fuck? Give me AVP. Är det här en jävla ekovapen? Let's go boy. Men nu spelar du ut utan smoke. Men så tar han honom. Nej, top mitt. Av fem minus 34. Åh nej, det är jättemånga där. Vi kör en till eko eller? Nej. Det där, exakt sådär sa du i en annan video, kommer du ihåg det? Nej. I början av en video, kommer du ihåg det?
Det var Overpass med Mirio. Ja, just det. Ja, jag kan den där alltså. Alltså den där jävla timingen, jag fastnade. Oj, hur lever jag? Hur lever jag? Hur lever jag? Hur lever jag? Spring, spring, spring. Oh my god, hur lever jag? Hur lever jag? Tja. Ah yes, let's go boy, let's go. Det är jävligt många som klagar på att jag har fula knivar nu för tiden. Och jag känner så här: fuck you! Men vad fan händer? Vi måste kommunicera lite bättre med teamet. We need to communicate. What the fuck? De här säger ingenting, de sitter helt fucking tyst. Jag vet inte fan vad det är. Tack. Ja, det blir grymt. Så vinner vi pickadollrundan på T. Vinner med 16-10-8 helt enkelt. Inga konstigheter, vi bara kör, vi målar på. En uge. Alltså. Ja, oh, bomb där. Yes, nu kör vi boys, nu kör vi clutch time with Samuel V2. En ska 42. Va? Oh. CCSK 30, 42. 40? 42, ja. Här är vi på en E, UG. Jag vet. Åh nej! Grabbar! Vad gör du? 8 sekunder. Jag fattar. Fuck you! Lull. Oh my god, där var han, fy fan han skräms. Alltså han kan gå in bil. Nej men vad fan! Jag spelar så shit och jag kan dricka. Grabbar, but you need to play better, you know? Ja. Nej, nu är det fan play mode on alltså. Nu tar du fan animal tishan, let's go. Den här sitter lite för, den är väl lite för liten, förlåt. Åh nej, en vid en. Där har du. Ja, han har låg också. Åh. Kör den där jävla sketpistolen. Den är bra att se, komma fram. Den är bra för klostern. Ah, bror! Men sluta, chicken nine. Eller vad fan heter det? Nej! Sight, nu är T-box. Sista 5 HP, han kan vara slow. You got kit. You know your shit. Kom igen nu boys! No. Försöker tagga till då, lite positiv där. Jag hoppar ut alltså. Is it a B-rally or what are we doing guys? B suger ball, så vi rushar då. Okej. Ja, han rushar. Åh, what the fuck! Ja, det är så jävla snyggt. Tre stor djungel. Tre var ju... Kom igen nu. Skit i det. Panga. Ut och beva. Två stress. I'm low. Nej, han är bäst alltså! Tar det här då donnar jag till här. Fan alltså, vad gör jag liksom? Vad fan gör jag? Okej, vi ska få oss att rusha alla på alla. Ja. Nej, slope. Nej, vi köper ums allihop. De kommer också köra ums. Alla köper ums. Men vi kör middag. De har säkert en scout. Nej. Ja, vi tar en scout med easy peasy. Nej, de... B. Connecta! Nice. Jag var med där, men... Åh, nej. Det var en glock. Här close han. Bra! Jävla snyggt! De kan köra umtaktiken också. Jaha. De kör fan umtaktiken! Asså! Akta, de har ums. Eller ingen kanske vill gå med. Flytta på dig! Ja men då. Nej, jag dog från mitt. Varför tar han mig av alla? En är typ 77 minus. Här på stairs eller någonting. Ja boys, alltså förlorar ni det här alltså, då tappar jag fan hoppet. Åh nej! Bror! Sista kitchen. Han håller dig. Vad du har tur alltså! Vadå tur? Ja men vad fan Anton! Jag planerar det. Två CT. Åh vad gör han? Åh nej! Oh my god! Babi, you need to help your team. I know. No Babi! Fucking fool! Edward. Where Edward? Ja. On short, you know that... Dildo. Bror, alltså så får han med. Hur fuck jag tagga han 19 med ett AB-skott? Forza och... Rusha mid till B. Korta B, lägg smågsatsning. Okej, nu sitter jag 2 centimeter med kvar skärmen. Ja, kom igen nu. Kom igen nu, boys! Den comebacken gav sig.
Men då, vad för fan? Jag var eld. Okej, okay, nu ska du börja lira. Nu ska jag få acea. Ja, nu är det dags att steppa upp. Nu är det så 14 8. Jag kollar på det, Bobby. Kanske. Och då jag var tänker jag med att oh nice. Fuck my fucking life. Oh nej, vet du, jag tycker jag vill D-ranka. Oh nej, jag vågar inte gå in, kolla. If I D-rank, baby. I'll shake. Please, not lem. I'm fucking lem, baby! Baby, I'm lem! Really? Oh. It's your fault! Man, goddamn. That bullshit. Can I get some hashtag pray for Sampe i kommentarsfältet? Nej, men tack så mycket för att ni glodde på den här videon. Glöm inte att följa min Instagram, SampeV2 heter det. Jag vet inte varför jag sa det, men in och följ den, det vore coolt. Prenumerera på kanalen, den nya. Axbom också en YouTube. Bobby också en YouTube. Jag länkar i beskrivningen om ni vill checka in deras shit. Så får ni ha det så jävla bra. Så hörs vi och syns i nästa video. Ha det bäst. Peace. Au.